Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt långt ut. 6 Bondissement VF. Varit galopp för nummer 3 What's My Name. Var kort markförlust även 11 Upper Hand. Nummer 6 Bondissement VF till ledning där bakom som andra 2 Boogie Brewline. Det har varit galopp lite längre ner i kön för nummer 9 Goofy Boko. Galopp invändigt där också för 10 Shake That Bubble. Som tredje där hittar vi nummer 8 Alfas Leonor, följs av nummer 4 Tinto Marahol. Galopp för 1 Madonna Morik. Diskvalificera nummer 10 Shake That Bubble. Mats är ljusa. 500 meter öppnar vi på 1.22,3. Då pressar och tar över ledningen nummer 2 Woogie Brewline, följs av 6 Bondissement VF. Som tredje 4 Tinto Marahol, skuggas av 8 Alfas Leonor. Där finns 11 Upper Hand, 5 On Track Frenesi. Längre ner också finns även nummer 9 Goofy Boko, 3 What's My Name. Där har vi också 1 Madonna Morickel, stor lucka till nummer 10 Shake That Bubble. Där framme leder 2 Woogie Brewline, kommer nu upp till passering 1000 meter, skuggas av 6 Bondissement VF. Vi varvar på tiden 1.20,9. Som tredje 4 Tinto Marahol, ut där i andra spår 8 Alfas Leonor, där bakom 11 Upper Hand, 5 On Track Frenesi. Där finns nummer 9 Goofy Boko. Men nu har strax 1300 meter till mål. Toto-favoriten 2 Woogie Brewline får nu sällskap på utsidan av nummer 8 Alfas Leonor. Där bakom 6 Bondissement VF. 4 Tinto Marahol finns som tredje häst på innerspår. Där också nummer 5 On Track Frenesi. Där har vi också 11 Upper Hand. Nej, men nu ska vi ut på slutvarvet med 2 Woogie Brewline främst i ryggen, en frisk 6 Bondissement VF. Vi har där första häst i andra, nummer 8 Alfas Leonor. Perfekt placerad i andra på ett utvändigt 5 On Track Frenesi där på innerspåret, nummer 4 Tinto Marahol, 11 Upper Hand. När vi nu strax kommer upp till passering 2000 meter upp på den sista borta långsidan, Woogie Brewline, Alfas Leonor, Bondissement VF, On Track Frenesi, Tinto Marahol. Det är de 5 där framme. Vi har också med där 11 Upper Hand. 2000 meter, en 18,2. När vi nu strax har de in i slutsvängen, 2 Woogie Brewline, 8 Alfas Leonor, Bondissement VM haka på där i bakfickan. Liten lucka öppnas till nummer 4 Tinto Marahol, On Track Frenesi. När vi nu har de 400 meter kvar, det är Woogie Brewline, Alfas Leonor, Bondissement VF letar luckan där bakom. Då provar Adison att fortsätta öka tempo där framme, skaka av sig sina konkurrenter, främst Bondissement VF, Alfas Leonor. In mot upploppet, favoriten 2 Woogie Brewline länsar undan ensamheten där framme med hundringen kvar. Favoriten infria favoritskapet i tredje loppet. Det är nummer 2 Woogie Brewline. Erik Adelsson, Svante Båt, äger det, gör Olof Brodin Chartering i Sollentuna.